Hitler, für Goebbels, für ein Gratulierer. Ha, tänk att han kommer ihåg, och inte jag. Säg minst ni den dag, då jag sa till mig att Führer var i ett stort behov av ett sällskapsdam. Någon som kunde följa honom till operan och bjuda på te ur det finaste porslinet. Denna kvinna kunde vara jag. Just så, 7 år sedan. Heil Hitler! Heil Hitler! Magda, var har du varit? Jag har ringt och ringt. Här skådespelaren Florian Richter. Ja visst, ja. Vad säger man? Heil Hitler. Heil Hitler. Jag kommer för att be för Judith Rosenbaum. Konst. Politik. Herr Richter. Führer tyckte jag påminde om hans syster dotter Gini. Hon som sköt sig i huvudet med hans pistol. Han trodde att känslorna från henne var borta. Men när han såg mig hade plötsligt samma känslor flammat upp igen. Exakt så, fru Goebbels. Snälla, herr Reichsminister, jag är rädd att hon kommer deporteras. Vi deporterar ingen förlåt. Men en sällskapsdam borde väl vara gift, sa jag. Ni syntes ju ofta med doktor Goebbels. Kan ni för fyren skull ta Josef Goebbels till i räkna? För Adolf Hitler är jag beredd att göra vad som helst. Jag vore! Ni har mig att tacka för mycket, Richter. Jag vet. Svara nu på min fråga. Var har du varit? Lite olika. Du vill att jag blir galen. Du sårar mig oavbrutet, Magda. Du kan få mig att kräkas. Och vad sa han? Han blev väl lycklig. Gratulerar. Och jag sydde små SA-uniformer till tavlorna. Det minns jag. Reichsminister, jag lovar att aldrig... Så ska en skådespelare tänka. Judith har bara talat så varmt om er. Var hon? Judith an Rosenbaum. Goebbels. Inte lämpligt, Richter. Vad vill inte chalitant? Det var ju han som ordnade bröllopsvittnet, min lille klumpfossing. Bröllopsvittnet? Führern själv. Det är ju vår bröllopsdag. Heil Hitler! Heil Hitler! Heil Hitler! Heil Hitler! Heil Hitler! Ursäkta! Jag måste öva på